Idag befinner vi oss på Test Track i Arlanda stad där vi på Car Events har fått uppgiften att hjälpa Volkswagen att under 3 timmar ge de här killarna och tjejerna en möjlighet att uppleva de olika bilarna, hur de fungerar. Och då gör vi 3 olika övningar. En panikbromsövning, sen kör vi en slalomövning. Den tredje övningen vi kör är att vi låter Volkswagens prestandabilar visa upp sig på banan här på Test Track. Vi provkör ju lite olika varianter av Volkswagens bilar och vi får också ett tillfälle att testa och manövrera lite grann för både älgar och det ena och det andra, så det är nyttigt. Vi är stolta sponsorer till skidlandslaget och har varit i många år, och nu har vi nyligen förnyat kontraktet med skidlandslaget och vi tycker vi har en bra match. De behöver bra bilar som fungerar i Sverige, svensk klimat, svenska vägar, fyrhjulsdrift. Och vi har allt det som de behöver för att de ska kunna resa tryggt och säkert på de svenska vägarna. Och idag har vi bjudit in dem för att de ska få känna på våra produkter. Så att de ska veta vad det är för bilar de har att välja mellan. För vi har ju ett väldigt brett produktprogram. Och idag får de chansen både att känna på modellerna men också att lära sig lite mer om hur man kör säkert i trafiken. Till exempel om en älg dyker upp så vet man hur man ska agera, hur man hanterar bilen. Det är väldigt kul även om det är lite illamående känslor också. Jag är bättre på längdskidor än vad jag är på bilåkning i alla fall.